Ronny! Nej, stanna! Vad sa du om böjtunden? Genom! Då säger du in och så springer du med böjen. Kör vidare. Nu börjar det regna. Nu är hon godis, nu är hon diskad. Jag ska ta hennes tid. Godis hela vägen. Hela vägen. Min bästa kompis. Ja, hon är chihuahua. Lång dvärgpinter och tibetansk Spanien. Hon kan tunneln! Men kör vidare så det inte drar ut på tiden. Ja, det är precis. Eller ska man börja nerifrån? Nej, men jag menar medium. Ja, medium. Hej!